Hej och välkommen till Filmfolkets podcast. Vi som pratar idag är Göran, Johannes, Daniel och Björn. Dagens film är Fear and Loathing in Las Vegas. Filmen i korthet. Det är Hunter S. Thompsons skildring av hans resa till Las Vegas 1971 för att rapportera på ett ökenrace. Till sällskap har han sin vän och advokat, Raoul Duke, också känd som Dr. Gonzo, och en baklucka full med droger. Resan spårade ur innan den ens börjat och det blir en annan sorts resa genom Hunters reflektioner om den galna värld han befinner sig i. Ja, men det är riktigt bra summerat. Alltså det är som vi säger att den här filmen är ju som en rejäl feberdröm. Och jag gillar också animeringen som de använder för just den här drogtrippen som en av karaktärerna går igenom. Och det är riktigt snyggt för att vara filmat från 98. Ja, det är ju Nicola Pecorinis samarbete med Terry Gilliam som är regissör som ger de här drömlika miljöerna med ett kamerarbete med närgångna bilder, lite sneda perspektiv och allmän surrealism. Och någonting som verkligen säljer är ju huvudrollerna, tycker jag. Johnny Depp och vad heter den andra? Hans kollega Gonzo där. Benicio del Toro. Just det. Alltså de är jättebra på att spela påverkad, tycker jag. De gör ett fantastiskt jobb. De säljer filmen ordentligt. Ja, de studerar ju de personer de ska porträttera ganska grundligt. Och så gillar jag cameos också. Som Tobey Maguire. Väldigt roligt. Han bara är där. Men på något sätt så är det jätteroligt. Ja, det har ju en hel del kända personer i små roller. Jag har skrivit ner här. Tobey Maguire som är liftaren. Gary Busey är polis. Christina Ricci, Lucy. Flea från Red Hot Chili Peppers, en hippie. Hunter S. Thompson dyker själv upp som sig själv i en flashback. Så, ja. Jag gillar ju speciellt effekterna där i början när han börjar se liksom fladdermöss som kommer mot dem, och sen också när de kommer till det första hotellet, när hon som står där vid receptionen, hennes ansikte börjar fladdra och sen så börjar det liksom komma fram reptiler i hela baren är full med reptilmänniskor liksom. Verkligen svajat med allt droganvändning. Och det är som att ingenting riktigt hänger ihop, känns som. Det gör ju det, men det känns inte som så. För de syr ihop massa scener, liksom. Det bara händer galna saker. Det är alla de här drogerna, liksom. Det blir bara... Du får se glimpses liksom, av saker de upplever. Mycket flashbacks, ja. Ja. Ja, men alltså man får ju känslan av att när man kollar liksom bara, vad är det som händer? Jag förstår ingenting. Och det är väl det som är tanken med filmen. Man vet inte vad som är verkligt där eller vad som är bara en feberdröm för dem. Eller typ en drogfylld psykos. Så man vet inte när de hoppar in liksom, men nu är han liksom lite klar, så nu verkar han veta vad som händer. Eller är han fortfarande superhög? Mm. Det är som man vet inte vart man är någonstans. Ja, det hjälper ju inte att Las Vegas är ett enda stort drömlandskap. Som den här roterande baren, det är ju faktiskt en riktig plats. Alltså det är helt sjukt, jag skulle bli sjuk. Byggd som en karusell. Ja, om man inte är riktigt rak och sen fortsätter åka på den där rondellen. Ja, när man väl ska kliva upp och gå därifrån, jag tror att några har stött på och slumpat över och kanske slått i huvudet när de ska gå av Tivolin, håller jag på att säga. Och så är de här hotellrummen. Så varje gång de kommer in tillbaka till hotellrummen så blir det bara skitigare och mer förstört. Jag såg ju det där att hur mycket mat har de ätit? Alltså det är liksom, vad var det? Det var ju typ
$39 i timmen eller något där hade de spenderat på, vad heter det, room service. Och så sen så tycker jag också synd om den här waitern i dinern där, att hon måste bli betald alldeles på tok för lite för att vara med om jobbiga kunder och som de här två som kommer in helt drogpåverkade och är hotfulla och har vapen med sig för att jobba där. Så att det är verkligen en hur ska man säga, ja, en av problemen med USA när det kommer till restaurangindustrin, om man säger som så. Ja, det är bra skådespel och ser rädd ut. Det är väldigt bra musik i filmen också. Alltså det är bra låt efter bra låt efter bra låt. Alltså det är helt fantastiskt. Oh ja. Hörde en och annan sång som jag kommer ihåg, men bara hört någon gång som man kände igen låten, men man har inte hört den någon annanstans på väldigt, väldigt länge. Så väldigt mycket bra musik, och det är väldigt passande musik för omständigheterna också. Ja, men det känns ju som att det är en skön blandning mellan allting mellan 50 till 60-tal. Så att det har ju i alla fall minst 2 låtar av Tom Jones. Sen så vet jag liksom, jag känner inte igen så många av resterande låtar. Men jag tycker fortfarande att de är bra. Det är typ Jeffersons Airplane är ju ett band. Bob Dylan var ju där också fram och tillbaks. Det är ändå fler också. Ja, de är bra i alla fall. Rolling Stones, ja. Oh ja. Ja, just det. Jumping Jack Flash. Ja, den är ju med som i slutet där. Och det är också en grej som jag tycker är snyggt, att de har använt vägen för credits. Ja, den var snygg. Och så skylten där i slutet tycker jag var. Population Zero. Ja. Och så hur han förklarade Gonzo när han gick på planet. Ja, det var fantastiskt. One of God's prototypes. Ja. Som aldrig massproducerar. Ja, lite roligt. Too weird to live, too rare to die. Ja. Helt fantastiskt. Ja, förlagan försvann ju spårlöst i Mexiko också. Några år senare. Vi diskuterade också lite grann hur de kom undan med att hyra först. Det var ju 2 convertibles. En Cadillac och den första röda bilen. I vilket fall som helst. Jag tyckte det var lite lustigt hur de hade skrotat hotellrummet och skadat den första bilen. Hur kunde de då skaffa på kredit en ny bil och hyra ett nytt rum? När de hade dragit upp kostnaden på första hotellrummet. Jag tyckte det var lite iffigt med de detaljerna. Ja, det är tidningen som betalade det. Förklara en del av det i varje fall. Att inte tidningen bara kuttar upp dem. De verkar skapa mycket problem. Det är lätt att glömma att de är där på journalistjobb, om man säger så. Jag tänkte, vad är det som skulle kunna gjorts annorlunda och övriga tankar? Alltså med en sån här flummig film, då är det svårt att svara på den frågan. Ja, de har ju fått in väldigt mycket. Och som jag sa tidigare, jag tycker att effekterna är väldigt snygga. Och musiken blir ju som en väldigt bra ljudeffekt till filmen. Så att det är också, som jag säger, det är väldigt få grejer som jag skulle kunna tänka mig att ändra på. Och Johnny Depp är ju väldigt bra på att spela galna roller, så att jag rekommenderar den här filmen starkt. Jag skulle säga, Johnny Depp valdes ut personligen av Hunter S. Thompson för att spela han. Och han bodde i hans hus ett tag och lärde sig hur han fördes och sådär. Så det är väldigt autentiskt. Sättet han pratar, sättet han rör sig liksom är väldigt, väldigt exakt. Och Thompson hjälpte till att raka hans huvud på rätt sätt.
för att imitera hans skallighet. Jag älskar frisyren. Alltså, Thompson var en väldigt excentrisk människa. Hans begravning genomfördes så att hans aska sköts ur en kanon. Så. All right. Ska jag också säga att Benicio del Toro är ju praktiskt taget oigenkännlig i den här rollen. Och det är bara för att han gick upp 18 kilo för rollen. Tydligen så åt han 16 munkar om dagen. Jävlar. Så vill jag påpeka att Adrenochrome, den adrenalinbaserade hittepådrogen, dök först upp i Aldous Huxleys Doors of Perception, science fiction alltså. Finns också i A Clockwork Orange som Drenchrome. Fear and Loathings skildring är vad som inspirerade QAnons konspirationsteori om att utvinna ur levande offer. Själva verket så framställs det syntetiskt för forskning och det har faktiskt ingen ruseffekt överhuvudtaget. Det är bra att de fick med bokens budskap i monolog där. Han pratar om hur hippierörelsens frihet och kärlek, den gick bara förlorad. Och den generation som tog över, det var bara kallhjärtade materialister. Nihilister som bara behöll drogerna. Liksom, och det är den värld vi har fått. Overall så tycker jag det är en riktigt fantastisk film. Idéer på nästa gång? Det är ju frågan vad man skulle kunna kolla på. Det är en av mina förslag. Det var väl typ att beroende på hur lång tid det var sedan vi kollade på From Hell. Om man kanske vill kolla på några fler filmer med Johnny Depp. Annars så har vi ju filmer i hyllan. Så att det finns ju filmer att välja mellan. Så att jag tänkte annat fall så kan jag önska er hej och gör för den här gången. Ja, hej då. Tack för mig. Är det